Ja, grabbar, här kommer jag med fika. Jaha. Ni hade eget fika med er. Nej, men titta. Där är ju du. Hej. Grodan Bengtsson. Hejsa, jag heter Marja. Här är du nya grannen. Hej, Torleif. Så, du bor ensam. Give me five. Give me ten. Tomtens skägg. Lägger ägg. Det är en schysst stereo. Är ni inkopplad eller? Nej, gurkan, nej! Vad är ni på med, era sjuka jävlar? Alltså, när man har flyttat hemifrån, då måste man lära sig att visa hänsyn och ta ansvar och sånt där. Man kan inte hålla på och spela hög musik och störa grannar och... Do you speak English? English? Och jag bara, vet du vad jag sa då? Nej. Jag är benfri, sa jag! men Torleif, han är så... Så töntig. Ja, det var det jag tänkte på faktiskt.